Hur många av er hade koll lite grann på begreppet cirkulär ekonomi för, säg, ett halvår sedan? Ja, men det är bra. Det är bra. Halva gänget, ungefär. Nu har vi haft lite teknik. Ja, det har varit en process här på morgonen, så att vi får se. Men jag hoppas att allting ska snurra på. Jag heter Tobias Jansson och driver sedan 2012 en sorts missionerande verksamhet, kan man säga, för cirkulär ekonomi i Sverige. Och jag har en plattform då, en blogg som heter circulareconomy.se, som ni gärna får gå in och kika på, där jag skriver om det är intervjuer med entreprenörer som jobbar cirkulärt och det är lite nyheter och så vidare. Idén jag hade 2012, det var att plocka in begreppet cirkulär ekonomi till en svensk kontext. För att grejen är att Sverige är ju absolut inte först på den cirkulära bollen, utan länder som Danmark och Holland har varit väldigt tidiga. Och jag kommer återkomma till det. Men det jag har försökt göra under de här åren är att sprida ordet på olika vis. Och är ute och prata jättemycket så här. En slags omvärldsbevakning, kan man säga, för en mängd olika typer av organisationer. Och håller också workshops där jag jobbar med bland annat olika företagarföreningar och tittar på hur man kan utveckla affärsmodeller från ett traditionellt och linjärt tankesätt till ett cirkulärt tankesätt. Och lite grann anledningen till att jag står här idag är väl att jag har jobbat med Region Jämtland Härjedalen ganska mycket under 2014 och skrivit en rapport för deras innovationsstrategi 2025. Där jag har tittat på hur cirkulär ekonomi skulle kunna skapa värde i Jämtland utifrån ett antal exempel då, ute i Sverige och Europa. Det är lite grann om mig. Jag ska väl också säga att jag är ju inte forskare varken inom ekonomi eller material eller så, utan jag kommer från mediehållet. Är sociolog och reklamare någonstans från början. Har jobbat med tidningen Camino. Hur många känner till Camino? Också halva gänget ungefär. Det här är en tidning om hållbar livsstil, kan man säga. Och min grej har ända sedan starten av den här tidningen då 2006 varit väldigt mycket att paketera miljöfrågor på ett sätt som gör att det blir, som jag hoppas, attraktivt då, och att det når ut brett. Och intresset som sagt har gått från verkligen noll 2012 på hösten till att, som du säger, Lisa, att du får nyhetsbrev varje dag och så vidare. Det surras jättemycket i Sverige om cirkulär ekonomi just nu. Och jag hoppas att vi också kan gå från att surra och prata till att faktiskt göra. Och det känns jätteviktigt, för att vi är väldigt duktiga i Sverige på att prata, men vi måste också ta det vidare. Vi ligger långt efter länder som Danmark till exempel. Så, vad är då cirkulär ekonomi? Det kan definieras på lite olika vis. Jag brukar lägga upp en definition så här i början på mitt föredrag, för att vi ska veta, ska ha gemensam referensram. Och då säger jag så här, att cirkulär ekonomi är en vision om ett ekonomiskt system som är designat för att återskapa sig själv, som är designat för att återskapa resurser på nytt och på nytt och på nytt då. Och det fina med det här är att gör man det på rätt sätt så kan man lyckas förena affärsnytta med resurseffektivitet, och det är det som gör att stora delar av näringslivet går igång på det här tankesättet då. Och vad det handlar om är att bygga bättre återvinning, förfinade materialflöden och också titta på nya innovativa affärsmodeller med uthyrning, med delande och liknande av produkter. Sen är det viktigt att ni har med er att det här är också en vision som ligger en bra bit in i framtiden, som jag ser det. Vi börjar bygga på det nu, och det kanske tar forever, det kanske tar 100 år innan vi har byggt ett liksom cirkulärt samhälle som är fullt fungerande. Och i den visionen så har vi också tillgång till förnybar energi. Nu känns det jättejobbigt, för jag är van att ha en klocka här på min skärm. Mm. När är det ska vara klart? Det ska vara klart klockan 9, va? 10, förlåt. Ja. Om ni håller på med såna här fördärvligheter som sociala medier, så finns hashtaggen cirkulär ekonomi, och den surras det ganska mycket på, så använd gärna den om ni lägger ut någonting idag. Jag har ett nyhetsbrev. Och vill ni, får ni hemskt gärna skriva upp er på det. Detta kommer max en gång varannan månad med lite olika typer av nyheter.
Jag kommer visa jättemycket bilder också och de kanske kan distribueras via Lisa. Jag skickar också ut dem till alla som skriver upp sig på den här listan då. Jag skickar med den här rapporten för Jämtland och lite sånt matnyttigt. Hur många har sett Al Gores film En obekväm sanning? Hela gänget, gott. Det var den filmen som kickade igång utvecklingen väldigt mycket i världen kring diskussionen kring klimatfrågan. Och det jag ska säga om det är att han i slutet på filmen pratar om jorden på ett kanske lite sentimentalt vis som vårt enda hem i universum. Men grejen är att han har ju helt rätt i detta och det är också lite krasst då. Det är den här resursbasen vi har. Det är det här vi har att jobba med, det här jordklotet. Och vi plockar ut då 82 miljarder ton råmaterial per år producerat mot 2020. Och det är en abstrakt siffra. Men sanningen är att tittar man från 1980 till 2020 så är det en fördubbling av råvaruuttaget. Och vi använder ju de här råvarorna för att producera värden för vår ekonomi och för oss själva som konsumenter. Men konsumtion idag handlar ju inte om att transportera sig eller hålla sig varm i första hand kanske, utan det är mycket att uttrycka sig själv och sin identitet. Och det gör att konsumtionsmekanismen som jag ser det är väldigt svår att stoppa upp då. Vi gör ju allt det här i en linjär ekonomi, vilket innebär att vi tar ut råvaror, producerar produkter, konsumerar produkter och slänger dem på soptippen eller bränner upp dem och så tillför vi en väldig massa fossil energi då under gång. Och så här har det ju sett ut från industrialismens början och det ser ut så här idag givetvis. Och det här gör vi ju trots att vi vet att planeten har gränser. Stockholm Resilience Center har ju tagit fram den här modellen med 9 olika områden där vi har närmat oss eller gått över gränsen för vad planeten tål. Och jag tror att ni alla känner till peak oil. Man talar ju idag också om peak everything. Där en mängd vitala råvaror är på väg att faktiskt nå uttagstoppen och så småningom ta slut. Då. Silver, 8 år. Indium som vi använder för plattskärmar, 4 år. Och en mängd andra material då. Under 1900-talet så har vi haft en fallande trend vad gäller råvarupriser. Enligt McKinsey då, som har tagit fram den här grafen så ser man det som att det är ett stort paradigmskifte från millennieskiftet ungefär och framåt där råvarupriserna kommer skjuta i höjden just för att de råvarorna är på väg att ta slut. Och det här är lite diskuterat då för att som vi ser nu då, så har ju oljepriset fallit och så, men det man kan säga är ju sannolikt att råvarupriserna kommer fluktuera och det kommer finnas en väldig osäkerhet då på råvarumarknaden framöver. Och alla de här faktorerna gör att det känns rimligt, tycker jag, att vi rör oss från den cirkulära ekonomin till någonting som är mer cirkulärt, där material flödar på ett tydligare sätt då. Och det vi har att jobba med är det biologiska kretsloppet som vi alla känner till. Men också att vi tar fram material som är väldigt definierade för att kunna cirkulera i ett tekniskt industriellt kretslopp. Och jag ska återkomma till det, vad det kan innebära. Jag skulle vilja ha lite vatten. Kan man få till det? På något sätt. Gott. Nu är jag väl kanske inte på rätt sida landet här, men har vi någon som seglar i salen? Inte en enda. I smyg. Är det någon som känner till Ellen MacArthur? Ja. Kan ni någonting om cirkulär ekonomi så har ni säkert hört talas om Ellen MacArthur. Hon är ju stor som Zlatan i England, eller större. Man har uppkallat ett berg efter Ellen MacArthur och hon har blivit adlad och såna här saker. Och det hon har gjort då är att hon har en extremt framgångsrik seglingskarriär bakom sig. Där hon har vunnit en massa tävlingar för jorden runt segling. Hon har också slagit världsrekordet i ensamsegling jorden runt 2005. Och det där tar ju lite tid, det tar 2,5 månader att segla jorden runt i en båt för sig själv. Och då hade hon ju givetvis mycket tid att sitta och tänka. Och inte minst då kring hur utsatt hon själv är i den här båten. Alltså med de begränsade resurser hon har som hon måste hushålla med under den här tiden. Men också då översatt till mänsklighetens utsatthet med våra begränsade resurser på vårt jordklot då. Och hon bestämde sig för att viga sitt liv då, hon är i 35-40 års åldern idag, åt resurs- och miljöfrågor. Så att 2010 när hon la sin professionella karriär på hyllan så startade hon The Ellen MacArthur Foundation som nu då har utvecklats till
den viktigaste spelaren egentligen, skulle jag säga, inom cirkulära ekonomiska diskussionen globalt sett. Och det de gjorde på ett väldigt tidigt stadium var att de frågade sig, vad är värdet av cirkulär ekonomi? Kan vi sätta ett ekonomiskt värde på den här övergången? Och då har man jobbat med McKinsey, managementföretaget McKinsey, och de har tagit fram en rapportserie som jag kan rekommendera då, som heter Towards the Circular Economy, som har släppts på de här mötena i Davos i World Economic Forum och fått väldigt mycket uppmärksamhet där. Och det de gör i rapporterna är att de räknar på olika scenarios, de räknar på olika delar av det globala näringslivet, och så tar de fram siffror på vad cirkulär ekonomi skulle kunna vara värt. Och en sån här siffra då, 500 miljarder euro, kommer de fram till i den första rapporten. Och då är det ett antal sektorer inom EUs näringsliv som skulle kunna spara så mycket pengar då årligen i minskade materialkostnader. Och det är en abstrakt siffra, men det är mycket pengar. Och det man tittar på i de här rapporterna är materialanvändande, det är vattenanvändande och det är energi, och också hur man använder landytan för olika typer av applikationer. Ellen MacArthur Foundation driver också någonting som heter Circular Economy 100, som är ett sorts coachingprogram där man hjälper företag under 3 års tid att lära sig mer om hur de skulle kunna bli cirkulära, alltså utveckla sina affärsmodeller. Och det är många stora spelare med här, som H&M och IKEA. Då. På det sättet är Sverige långt fram med många aktörer med i det här nätverket som är svenska. Så cirkulär ekonomi är ju på agendan inom näringslivet, långt upp. Yes, så får jag tillfälle att dricka lite vatten. Ja, man kan ju fascineras av varför, om man döper om någonting till cirkulär ekonomi, för det du pratar om där, det är ju faktiskt ekosystemtjänster som människan är beroende av. Mm. Alltså vi behöver ha kvar dem för att kunna få dricka rent vatten och få mat och kunna liksom återupprepa och inte förstöra så att det blir borta. Så att det är ju lite fascinerande, men jag kan tycka att det är väldigt bra att man lyckas med att döpa om det så att det blir intressant. Mm. Så att man förstår att man måste ha det kvar. Ja, det är ju... Behöver återupprepa frågan i micken. Jaha. Frågan är, eller påståendet är egentligen, hur intressant det är att man döper om någonting som handlar väldigt mycket om ekosystemtjänster och liksom naturliga kretslopp och så vidare till cirkulär ekonomi, och då får man plötsligt genomslag i näringslivet och så vidare. Ja. Jag kan inte mer än hålla med, och det är väldigt intressant att se då, om man tittar på forskningsrapporter och annat och liksom mediainstanser, så är det ganska tyst liksom kring år 2000 ungefär fram till, och sen började det så sakta ta fart och sen eskalerade liksom från 2009-2010 och uppåt och så. Och det är väldigt mycket tack vare Ellen MacArthur, deras arbete. Walter Stahl, idag 78 tror jag, var den som först pratade om någonting som, jag tror inte han använde ordet cirkulär ekonomi, men han använde ordet ekonomi i loop. Och detta gjorde han 1976 i en rapport då till EU-kommissionen. Och han drar väldigt mycket på det här att cirkulär ekonomi har potential att skapa jobb. Därför att vi behöver då fler människor som hanterar material och produkter i omlopp, då mer service och så vidare. Idag ritar man den här modellen på det här viset. Det biologiska och det tekniska, detta är Ellen MacArthurs modell, så som de ritar. Den är lite komplex kanske i en första anblick. Jag har ritat rent den och översatt den till svenska fritt. Och då ser det ut så här, biologiska material, tekniska material. Om ni börjar läsa om det här så kommer ni se att man använder begreppen lite överlappande. Man talar om biologiska näringsämnen, tekniska näringsämnen då, technical nutrients, och också biosfären. Och det är lite nya ordet teknosfären, som är de industriella kretsloppen. Hur många personer tror ni åt mat när den här bilden togs? Ingen. Det var det bästa svaret jag har fått någonsin faktiskt. Nej, det är ju en person, och det var jag som åt den här måltiden. Och detta var i Spanien, och i Spanien får man alltså en extra plastpåse och en extra papperspåse för drickan, så att man får liksom hela den här uppsättningen på en person. Riktigt så här illa är det ju inte i Sverige, utan vi får ju kanske bara en påse, eller vad det nu är man får. Men
Någonstans så tror jag att vi allihop kanske även i framtiden vill ta liksom ett takeaway-mål då och då, vad det nu kan vara, en takeaway-kaffe, sådana här muggar som vi har fått idag. Och då är det vettigt att betrakta de här materialen som biologiska näringsämnen så att vi designar dem så att de faktiskt kan gå tillbaka till kretsloppet. Och de mekanismer vi har att jobba med då med organiska flöden är ju kompostering och det är rötning, det vill säga att man får fram biogas och gödsel. Och ett typiskt avfallsflöde, Svenska mässan i Göteborg, skulle kunna vara mycket mer organiskt. Idag är det ju en salig blandning av plaster och papper och matrester och så vidare. Skulle kunna vara mycket mer organiskt i framtiden där även de här engångsartiklarna är nedbrytbara, gjorda av biologiska plaster och annat. Och väldigt stort fält öppet där för olika typer av liksom cirkulär innovation med nya typer av material. Ecovative är ett material som är tänkt att kunna ersätta frigolit egentligen, och det är svampmycel som får reagera med spannmålsavfall, och då får man fram det här formbara materialet som är fullt nedbrytbart i en vanlig hushållskompost. Då. Så de här materialen blir ju inte avfall i traditionell mening. Vi har Durapulp som ni kanske känner till, som är svenskt, som är utvecklat utav Södra Cell. Du ser ut som du vill kika på den. Det är en hybrid mellan papper och bioplast som är fullt nedbrytbar. Men den har också egenskaperna då av en hårdplast, så att det är liksom formbart det här, som man kan göra möbler till exempel i det här materialet. Och det är ett exempel på hur skogsindustrin söker efter och utvecklar ny avsättning för sin råvara. På den tekniska sidan så finns det många nedslag att göra då i den här modellen, och längst upp där så hittar vi traditionell återvinning, och det kan ju se ut på lite olika vis. Grejen med traditionell återvinning är ju att det ofta är fråga om downcycling, alltså att för varje återvinningsvarv så blir materialen sämre och sämre och sämre och sämre. Papper kan ju cirkuleras en 5-6 gånger till exempel, sen måste det ändå brännas upp. Det är inte gjort för att återvinnas. Och då kan man kalla det för återvinning 1.0, där materialen inte är designade för att återvinnas. Utan vi har haft material och sen har vi bestämt oss för att de ska vi försöka återvinna. Och materialloparna är ju inte heller slutna, därför att väldigt mycket går ut ur systemet till förbränning och annat då. Ett företag som har tagit återvinningen ett nytt steg framåt då är Desso, som tillverkar kontorsmattor. Och de är en av världens största tillverkare och har också blivit uppköpta av Tarkett ganska nyligen. När de här mattorna har legat ute på ett kontor och man har tröttnat på den eller den är slutkörd, så ringer man Desso, och Desso kommer då med sin lastbil och hämtar mattan och kör tillbaka den till sin fabrik där den finfördelas, och i en process då så får man så småningom fram plastgranulat, nylon och polyolefin, som är helt och hållet jämförbara med jungfrulig plast. Och det här kan man då kalla för upcycling, där vi behåller värdet i materialen för varje återvinningsloop. Återvinning 2.0. Och det här är en väldigt viktig bit, tycker jag då, av den cirkulära ekonomin, att vi uppgraderar vårt sätt att återvinna material. Och då ligger det ju väldigt mycket på alltså i designfasen egentligen, att välja och ta fram material som faktiskt är gjorda för att kunna återvinnas, så som den här mattan. Och att vi sluter materialloparna mycket bättre än vi gör idag. Desso gör ju en del försök med att faktiskt hyra ut mattan, och då har man ju total koll på var den finns och kan ta tillbaka den till sitt materialflöde. En fråga. Jajamän. Hur mycket energi går det åt när vi omvandlar mattan till utgångsmaterialet? Det är ju en förnybar energi från solen som inte kostar någonting. Så är det väl. Jag kan inte svara på det i detalj, men det är klart att den frågan är ju viktig att hela tiden ställa sig. Och just med Desso så ska man ju veta att de är ju typ kanske det första företaget i världen som gör detta. Och det finns en anläggning bara i Europa, och ligger mattan i Sverige måste den köras dit ner och så vidare. Så det finns ju otroligt mycket kring logistik där som är en utmaning om det ska bli bra framöver. Så att slå isär återvinning i 1.0 och 2.0 tycker jag är fruktbart då.
Och i den cirkulära ekonomin finns det ett antal värdeskapande principer. En sådan är kraften i så små loopar som möjligt. Alltså ju tajtare, ju lokalare loopar, desto bättre. Och också att få material och produkter att cirkulera så länge som möjligt är också en stark drivkraft. Och det motsvaras ju egentligen av att om vi rör oss inåt i de här cirklarna då, så behåller vi mer och mer värde i materialen. Så att materialåtervinning i traditionell form, ganska lite värde som blir kvar. Däremot om vi kan cirkulera produkter med det allra bästa, att de liksom bara underhålls, så behåller vi mycket mer värde. Ett steg på vägen där är det man kallar för återtillverkning. Där till exempel bilindustrin kan ta tillbaks motorer till sin fabrik och byta små förslitningsdelar och blästra upp liksom de stora delarna. Och sen sälja tillbaks den här motorn uppfräschad med garanti men till ett lägre pris. Och där finns det enorma energibesparingar att göra, men också att det är väldigt lönsamt. Det här är ju flera tillverkare som gör detta. Alltså Volvo har en anläggning i Flen för lastbilsdelar. Caterpillar gör detta. Renault gör detta i en anläggning som heter Choisy-le-Roi i Frankrike. Och enligt då Renaults vd så har den enheten mycket högre vinstmarginal än alla andra enheter inom Renault när man gör på det här sättet. Så det är återtillverkning. Och det är mycket åter här. Längst in då i modellen så har man återanvändning och återdistribution samt underhåll av produkter. Och återdistribution, det kan vara sånt som att skänka kläder till myrorna, lägga upp prylar på Blocket, alltså att man distribuerar tillbaks produkter till en marknad. Och det är väl så att Blocket står för 5% eller 6% av Sveriges BNP eller någonting sånt, så det är otroligt mycket där. Ja. Finns det något problem med att komma ut med en produkt som är så att säga återcirkulerad i ur marknadssynpunkt för alltså för konsumenten? Blir det blir lika stor efterfrågan? Jag tror... Ja. Finns det problem med att sälja tillbaka en återtillverkad produkt till en marknad? För att det är ju ett... Ja, den är ju inte ny helt enkelt, utan det är ju väldigt mycket i sin linda. Inom bilindustrin så kanske det inte är så jättemycket riktat mot konsumentmarknaden. Och där tror jag att det är mer känsligt om man skulle säga att man blir den andra som får en tvättmaskin eller en cykel eller något sånt. Och så ska det ju till en bra affärsmodell där, att man hittar rätt prissättning också på det. Så det finns mycket. Och där kanske vår ekonom här kan utveckla detta lite mer. Ja. Jag hörde ett roligt exempel på återanvändning. Det var ett företag som använde skyddsskor. Och när de byter personal så rekondar de skorna. Och ett företag som till och med kunde byta gummi på undersidan. Jättebra. Ja. Jättebra grej. Ja, men det ordet kan man använda också, rekonda. Jag tänkte på det här regumerade däck. Ja. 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 Exakt. Jag har ett exempel här strax. Jo, sen så blir det extra intressant om man utvecklar nya typer av innovativa affärsmodeller som är cirkulära i den meningen att man egentligen inte säljer produkten i sig, utan man säljer eller tillhandahåller produkten som en tjänst eller en service. Och det klassiska exemplet här är ju bilpool då, givetvis. Men just i USA så har Michelin ända sedan 1950-talet någonting tillhandahållit lastbilsdäck på det här sättet att man betalar per mile som man kör, och så kan då Michelin regumera och att man behåller då ägandet av sin egna material. Och det där blir ju viktigt om man tänker sig ett scenario där råvarupriserna skjuter i höjden under kommande 100 åren. Så de företag som kan äga sina egna materialflöden har ju givetvis en fördel av det. Och det man ser då är lite det här som jag tror någon av er som pratade i början talade om, att cirkulära flöden har ju varit någonting som har funnits tidigare i vissa fall då, så här, och exemplet med Michelin är så här ett enskilt företag som har gjort någonting i ett halvt sekel kanske, som man nu tittar på då. Många företag idag håller på att se om de kan utveckla
den typen av hyrmodeller. Houdini är ett sådant exempel. Vissa typer av produkter behöver man kanske inte äga. En skidjacka, du behöver den en vecka per år. Den tar bara upp plats i garderoben. Varför inte hyra den då i Houdinis butiker i Åre till exempel? Barnvagn, en annan sån produkt som ja, man behöver den några år under, under sitt livsspann. Så då kan man i det här fallet få loss en kronan barnvagn med 18 månaders bindningstid för 295 kronor per månad istället för att köpa en barnvagn då. Och för företagen så blir det ju också en fördel det här för att när en familj tidigare köpt en barnvagn och gick ut genom dörren så skriver man nu då ett kontrakt och kan binda kunden mycket tätare till sig. Och ur ett miljöperspektiv så ställer man ju saker och ting på ända ganska kraftigt egentligen. Säkerligen känner ni till konceptet planerat åldrande. Att man bygger in i en skrivare till exempel att den kanske inte ska vara mer än 2000 utskrifter och sen så bryter den ihop. Om man bygger hyrmodeller istället så gäller det att ta fram produkter som är robusta och som håller väldigt länge och som faktiskt går att laga och så vidare. Det är ju då företagen tjänar mer på varje enhet. Så man vänder på begreppen. Några ord om det här Circular Economy Package då, som den gamla EU-kommissionen la som förslag i juli 2014. Och i samband med det här då så pratade Janez Potocnik som var kommissionär då om den cirkulära ekonomin som den stora innovationsutmaningen inför framtiden. Och de här förslagen då var ganska tuffa förslag på nya avfallsdirektiv som handlade bland annat om 80% återvinningsgrad på förpackningar och ett totalförbud mot deponi av allt återvinningsbart material. Och det som hände sen i december, januari var att den nya kommissionen bestämde sig för att skrota det här förslaget och just nu är det egentligen ingen som vet exakt vad som kommer att hända. Det finns något som heter European Environmental Bureau som samlar miljöorganisationer runt om i Europa. Och de har liksom gjort ett inspel till den här debatten som är ganska matigt. Liksom, där de ser det som att man måste behålla de här hårda nya avfallsdirektiven men också få in väldigt mycket mer det här tänket att det är designledet vi bestämmer. Alltså kring produktdesign i det nya förslaget. För att ja, vi kommer ju ha ett avfallsföretag här idag så vi kan kanske ta upp det här till diskussion lite senare också. Men grejen är att enligt de här organisationerna så räcker det inte att bara ha mer av återvinning utan vi måste också tänka till i designledet så att vi designar produkter rätt så att vi tar fram material som kan återvinnas på ett smartare sätt och så vidare. Så det är det deras förslag handlar om. Jag var igår i kontakt med Annika Korsinek som är chef för EU-representationen i Sverige. Och hon menar att det kommer komma ett diskussionsunderlag för ett nytt sånt här paket. Circular Economy Package 2.0 under maj. Och sen så hoppas man kunna få fram ett nytt förslag till slutet av 2015. Då. Så håll ögonen på det. Sen så har vi några regionala exempel som jag tänkte lyfta fram som är tagna då från den här rapporten för Region Jämtland. Och uppgiften vi hade där handlade till stor del om att identifiera ett antal case runt om i världen. Det kunde vara i Sverige, i Europa eller på andra håll där cirkulär ekonomi används och sen resonera kring hur relevant det skulle kunna vara för en region som Jämtland Härjedalen då. Och bara kort översikt då lite grann kring de case vi hittade och som kan vara värda att kika på då i några olika kategorier. Den första är olika typer av motivations- och utvecklingsinitiativ. Och då är det ett som står ut som heter Rethink Business i Midtjylland, Danmark. Ett treårigt projekt tror jag att det är som har körts sedan 2011 där man har jobbat på en massa olika nivåer. Man har försökt få med sig medborgarna för att liksom sprida ordet om cirkulär ekonomi. Göra cirkulär ekonomi känt. Man har
jobbat med specifika projekt för kommuner för att identifiera avfallsströmmar, för att titta på hur man kan återanvända arbetskläder, och man har gjort någon sån här webblösning för att kunna byta olika typer av material inom kommunen. Och man har jobbat med ett coachingprogram som har fångat upp 40 företag ungefär, som man med hjälp av miljökonsulter har hjälpt att utveckla sina affärsmodeller från linjärt tänk till mer cirkulärt tänk då. Så de har kört på och det har fått ett väldigt starkt genomslag. Man har också försökt få liksom det offentliga att genom upphandling skapa efterfrågan för cirkulära produkter i regionen. Sen har vi det här Circular Economy 100 som är Ellen MacArthur Foundations initiativ för företag, för stora företag, för små startupper, men också för regioner. Och om man går med som region i det här nätverket så får man då under 3 års tid hjälp med att se hur man kan utveckla sin region i cirkulär riktning. Och som det ser ut nu så håller Region Jämtland Härjedalen på att titta på en ansökan, om jag har förstått, för att gå med i det här nätverket då. Så de är på bollen och det är jättekul. I nätverket idag så finns bland annat skotska regeringen och danska handelskammaren och en del andra aktörer med. Så det behöver liksom inte vara regionen i sig, utan det kan vara aktörer som är aktiva i regionen som går med då. Sen har vi ett område som vi kallar för Cradle to Cradle som innovationsstrategi. Och Cradle to Cradle är ett verktyg kan man säga för att jobba med cirkulär ekonomi, som jag vet att Laura kommer prata lite mer om senare här under dagen, och hur man kan tänka cradle to cradle i arkitektur framför allt. En region i Holland tittade vi på som heter Venlo, som var en region med mycket problem, arbetslöshet och annat som gjorde att det var oattraktivt. Och då hittade man den här cradle to cradle-filosofin som man introducerade och tog liksom som en utvecklingsstrategi för regionen. Och sen dess så har man fått med sig en massa utländska företag som har flyttat dit, och man har idag ungefär 100 företag som jobbar enligt cirkulära principer då. De har inspirerat CFU som Laura jobbade på tidigare i Ronneby att satsa på Cradle to Cradle. Och vad handlar det om då? Jo, Cradle to Cradle är en bok som kom 2002 som är en väldigt viktig byggsten i det här cirkulära tankesättet. Och Cradle to Cradle betyder ju från vagga till vagga. Alltså material ska gå tillbaka till där de kommer ifrån. Och det är en trevlig bok, jag kan rekommendera den. De är väldigt inspirerade av hur processer fungerar i naturen. De kikar på myrsamhällena till exempel, som ju är ganska avancerade, och myrorna bygger avancerat. De har bladlöss som liksom husdjur och annat. Det är ju så att myrorna väger ju faktiskt mer än oss människor om man tittar på biomassan. Men myrorna har ju inte den typen av problem vi har, utan myrorna har klarat att leva i samklang med ekosystemen. De släpper inte ut farliga kemikalier och sånt där. Utan allting i myrsamhällena är designat för att gå tillbaka och in i de naturliga systemen. Och huvudpoängen med Cradle to Cradle-boken är ju detta egentligen, att i naturen finns det inga designproblem. Däremot har vi människor designat våra produkter och våra system och affärsmodeller och annat på ett sätt som inte riktigt är så smart. Och enligt Cradle to Cradle så finns det då 3 principer. Att betrakta avfall som näring till nya processer. Att endast tillföra förnybar energi och att se det som att mångfald är någonting positivt. Alltså biologisk mångfald men också social mångfald. Att det är positivt för utvecklingen. Och det finns idag en certifiering, ett tredjepartsinstitut som certifierar produkter enligt vissa kategorier där man är otroligt rigorös och tittar på egentligen molekylnivå, så att de här materialen man använder inte släpper ut farliga ämnen. Och det här företaget Desso som jag var inne på tidigare har en sån certifiering då, så det är väldigt rena material. Det är fortfarande plast, ja. Exakt, och det är lite så här ovant kanske att tänka på plast som ett material som är okej att använda, men det gör man inom det här cirkulära bygget.
så länge man har byggt system där det kan cirkuleras va, i ett slutet kretslopp. Ett annat spår som man ofta tar upp i samband med cirkulär ekonomi är det som heter industriell symbios eller symbiossamverkan. Och det handlar om att i ett kluster av företag titta på hur kan vi liksom dela på resurser, hur kan vi få avfallsflödet från ett företag att gå in i ett annat. Bäst i världen skulle jag vilja säga på detta är Kalundborg, också i Danmark, där man har ett antal då, olika avfallsflöden som går vidare till andra verksamheter. Och det forskas en del på det här i Sverige. Linköping har en del forskning på industriell symbios. I Sotenäs i Bohuslän bygger man ett symbioscenter kring, ja det ser ut så här och den här kartan, det är liksom fiskeindustrin väldigt mycket. Med liksom sillkonserver, med laxodlingar, också plastaktörer som jobbar med fiskeredskap, återvinning av fiskenät och också båtskrov som man bygger ihop. Och det här har man fått pengar för att dra igång under 2015. Vi tittade i Jämtland då på hur det skulle kunna se ut, lite andra typer av material som kanske flödar. Och det finns stora mängder ull till exempel som bara ligger eller som bara bränns upp. Skulle man kunna göra någonting med den här ullen som skapar värde, som kanske kan leda till nyetableringar av företag? Och det finns mycket annat då, slaktavfall och träspill och vassle är en intressant produkt där man håller på tydligen och tittar på hur vasslespill skulle kunna bli någon sån här proteindryck och någon hälsodryck. Och det finns ju faktiskt något som heter Green Zone i Umeå, det känner ni till eller allihop, som ju är då en McDonald's, en bilverkstad och en Statoil som delar på ett antal olika restflöden. Så det går att bygga i någon slags mikroklustervariant då, den här typen av symbiossamverkan. Sen har vi kategorin hyra, låna, dela. Jag lägger upp en sån här bild. Hur många av er känner till något av de här koncepten? Ja, man talar ju en del om delande ekonomi, då, sharing economy och kollaborativ konsumtion och samverkan på olika vis. Utifrån mycket den här grejen då, att det är inte borrmaskinen jag är ute efter utan det är hålet. Produkten i sig är irrelevant i många fall. Jag är ute efter att få någonting utfört som produkten kan hjälpa mig med. Och återigen då så handlar det om att titta på hur man kan få tillgång till produkten istället för att faktiskt äga den. Och kanske har någon av er bott på Airbnb? Ja, det är några stycken. Det är ju ett enormt nätverk globalt för att hyra bostäder, rum, lägenheter av privatpersoner. Och det har ju, och jag förstår så är detta idag världens största hotellkedja. De har alltså, ja men i 200 länder så har man liksom 200 000 instanser för uthyrning som ligger upplagda i det här nätverket. Och sånt finns inom en mängd olika områden där det blir möjligt att på olika vis hyra, låna och dela kläder, verktyg, bilar, ja, allt möjligt som går att dela på olika vis. Och det här kan ju göras antingen helt ideellt, det finns många nätverk som couchsurfing till exempel där man kan få bo hos någon helt gratis, men också Airbnb då, som tar en avgift för detta och som har en affärsmodell och tjänar väldigt bra pengar på att förmedla de här uthyrningarna. Nästa vecka kommer det vara en konferens i Paris eller en stor festival som samlar tusentals människor som åker ner och lyssnar på intressanta föreläsare om delande ekonomi. Och principen här är ju någonstans att tidigare om jag hade en bil så var den bilen min. Det var ett mi-samhälle. Idag då med hjälp av app och annan typ av teknik så har vi möjlighet att skapa ett we-samhälle där jag kan dela ut min bil, lite som jag delar en fil på ett fildelningsnätverk. Exempelvis har jag min bil på något som heter FlexiDrive. Då lägger jag ut bilen och då kan alltså grannar eller folk i närområdet se när den är tillgänglig och sen hyra den då av mig. Vi har också något som heter skjutsgruppen som är ett enkelt sätt att dela på. Jag ska från Göteborg
till Umeå. Är det någon som vill åka med? Och så delar man på kostnaderna. Och det här har ju utvecklats med hjälp eller tillsammans med olika offentliga aktörer också i Sverige. Då. Så skjutsgruppen har inspirerat och satt igång processer i ett antal regioner. Och även i Umeå då finns ju detta med hjälp av Be Green Umeå. Känner du till det här? Yes, bra, bra. Och stort runt om i världen att dela på resor på det här sättet. Vissa är gratis, andra är att det är en tjänst där någon tjänar pengar på att förmedla detta. I vår rapport så tittar vi också lite grann på hur man i glesbygd skulle kunna jobba med att privatpersoner hjälper till att distribuera paket och annat gods då. Det som kallas för crowd shipping. Där man säger, ja men jag har ett paket, det behöver transporteras från punkt A till punkt B. Vem kan köra det åt mig? Och så får man då erbjudanden från privatpersoner som har möjlighet att köra paketet. Det finns bland annat ett sådant nätverk utvecklat på Gotland som heter Frakte. Jag hoppar lite grann här. Det här är väl min översikt över den cirkulära ekonomin. Beroende lite grann på vem som står här framme och gör den här översikten så blir det lite olika fokus. Men jag vill trycka på några grejer som vi skickar med er. Och det är framförallt ta med den här modellen. Den är oerhört bra att tänka utifrån när man tänker cirkulär ekonomi. Och jag tycker det är viktigt att man ser det som att alla de här olika mekanismerna behöver vi jobba med. Sen kan inte varje enskild aktör göra allt det här. Igår pratade jag på Forslunda gymnasiet för lantbrukare och då blir det ju väldigt naturligt att det är mycket det biologiska kretsloppet som man har att liksom jobba med. Men jag tror att alla verksamheter, alla företag och andra verksamheter kan hitta någonting där man kan bli mer cirkulär. Och det är viktigt också att det här med att vi som människor har faktiskt ett designproblem. Alla som designar saker, produkter, material behöver tänka till. Hur kan de här materialen och produkterna bli mer cirkulära? Och då handlar det om produktdesigners, det handlar om arkitekter, det handlar om människor som tar fram nya affärsmodeller och många, många fler som är med och gestaltar framtiden. De behöver tänka till i sin roll som designers. Designar vi då produkter och material på ett bra sätt så kan vi också få rätt saker att växa. I Cradle to Cradle-boken så har man, som jag tycker, en väldigt fin metafor. Man använder körsbärsträdet ofta som en metafor för att i naturen så är det liksom inget problem att det blir ett överflöd av blommor. Alltså det är inget problem att vi har tillväxt och vi har överflöd om vi har rätt saker som växer. Och det tycker jag är en av kärnorna i det cirkulära tankesättet då. Tackar så mycket.